acceptera för alla första gången som de uppträder, existerar, allting. Ska vi se ett helt nytt... De är nya i sin helt nya genre som vi kallar för rap. Som då står för Wizard Rock Rap. Ja, precis. En varm applåd för Godde! Jo. Jo. Ja, alltså vi The Perfect Prefect har inte så mycket scenvan, alltså försäkta hans beteende. Han är inte rumsren heller, kissar i hörnen. Ja, vi är då ett helt nytt band. Vi spelar Wizard Rap. Vi tänker med Wizard Rock, det är lite uttjatat nu, så vi tänkte att vi ska starta en helt ny genre. Vi tänkte Wizard dansband först, men vi ville ha coola hattar och svårt att ha. Så nu ska vi micka om lite med mickarna, så att säga. Ja, ska vi ta den? Nu hör ni mig, men ni kan inte se mig. Hur många fingrar håller jag upp? Nej, noll faktiskt. Ja. Ska bara hitta våra bandmedlemmar. Bandmedlemmarna har precis varit på rehab, så det kan vara lite så här. Jag säger åt dig att sluta med potatismjölet. Spänningen stiger. Jag ser ljus där bakom. Jag ser ljus. Kom ut i garderoben. Jag har aldrig varit där. Jag har alltid varit stolt. Som Harry skulle sagt. Jag har spenderat 11 år av mitt liv i en garderob och nu vill jag inte återvända. Nej, det var dåligt faktiskt. Jag har snott den. Och den var inte... Narnia? Jaha, fel bok. Okej. Okay. Ja, men vi kittar också. Läsk, hushållspapper, chips, grillchips, aronjuschips, matgrädde, ost, grillchips, mellanmjölk, apelsinjuice, lätt och lagom, läcklig päron, äppelarm, svärd, målarsätt, laserserpentin, blåsrullar, tallrik, vilda djur, jordgubbssylt, fruktfärg, surmjöl, fruktfärg, fruktfärg, vetemjöl, strösocker, ägg, läsk, folieform, Big Pack, 2 liter ischoklad, Big Pack, 2 liter vaniljchoklad, chokladglass, vaniljglass, Big Pack, 2 liter tresmak, toapapper, 8, potatismjöl, saltmjöl, grovmjölk, skinka, ost, vinagerost, te, bärkast, jättefranska, läsk. Blyertspenna. Suddigummi, vinglas, plastglas, batteri, mugg, kniv, gaffel, batteri, batteri, block, stjärna, bestick, gaffel, bestick, mugg, kasse, kniv, sked, kniv, gaffel, mugg, vitlock, mugg, sked, mugg, airfresh, med kola, duk. Yo. Morgonstång. Nu är vi här. Nej, inte morgonstång. Okej. <Okay. laughs>
Oh, jag skrattar för mycket. Kom igen nu. Okej. Okej. Mangostång och te med Ceylon. Ross skrämde skiten ur oss alla, men vi åt en fett god frukost för alla. Ost, makaroner och bål. Våra mage, i våra magar är det stora hål. När catering är sen ryker spinnens ben, men det är lugnt, för Erised betalar. Erised betalar. Erised betalar. Spindeln är lagad precis som maten. Ligger nu på faten. Alla är glada, för vi har grejer från Prada. Nej, vi bara drev. Soppsteg! Om vi hade haft det skulle det vara bra för att... Erised betalar. Erised betalar. Erised betalar. Okej. Okay. Now let's fuck the snake. Ja. Freebase. Beachvolleybolla, vi kan faktiskt trolla. Pizza i mängder, capricciosa, capricciosa. Fungi, fungi, Vesuvio. Vesuvio. En pizza utan ost. En pizza min och grönt. En pizza min och gult. En pizza min och rött. En pizza min och blått. Nej, men hade det funnits hade Erised betalat. Erised betalat. Erised betalat. Ät goda glassar, formkopp, extra kassa. Mycket att handla, så som chips. Har du något tips för Erised betalar? Erised betalar. Erised betalar. Ljuslinga och tyg, jag är inte dryg. Lite bortskämt kan hända, men snart ska vinden vända. För Erised är slut, men de betalar. Erised är slut, men de betalar. Erised är slut, men de betalar. Amen.